veckan med ett ja i chans till romans. Vill du vara med imorgon? Ja, då ska du gå in på vår hemsida mixmegapol.se. Besök ifrån Danny Saucedo. Och så 80-tal ifrån Michael Jackson, Syda Garrett. I just can't stop loving you. Och så kvart i ska vi skicka iväg en tjej på det här. Äntligen morgon. Mix Megapols tjejplan till New York har skapat härlig hysteri. René? Ja.